heldur du om rævun da? Helt nekmar spennan, hvers fælt. Ælja hægt. Ja, það var sætast vundir rævlega sikkur, þú var lengt fram af fri. Það fengur þið faktisk kapping allan veginn. Hvað tjekkt að verja þig um þig að vera hinn og bata bara sterkare? Allt ja, alltså vi är alltid bara för bättre så tror jag nick. Och alla är ju alltid kring bort någon nick bit. Ja. Så på en nick färre. Ja, nu har det hon för det visst rör han här och alla så lyckas det för alla vägen och vinna för mig det. Ja, absolut. Challenge. Kör jag sen nu. Ja, nämnde jag. Och kom han sen ta skulle det eller kom att vi skulle åter gång. Helt och kappen vi upp att här ta eller. Skulle ta vidare. Nej, nej, tar vi nick bit. Ta helvete allt det.